då skulle Lena Andersson tända ett ljus med tändare hon kört på. Dollar står i Vänersborg. Står ni framför diskon där hon vanligtvis står när hon tänder ljus. Steg lojan kraftigt plötsligt stor. Lenas hår i brand. Men det psykiska tär på henne. Lena har sedan olyckan haft mardrömmar om att hennes bostad står i brand. Och hon sover väldigt dåligt. Samtidigt vill Lena inte längre synas ute. Dolla står, vet inte vad de gör med människor. När de säljer sådan skit, säger Lena, hon går ännu runt med tunnar i hår. Dolla står, vet inte vad de gör. Dolla står, vet inte vad de gör. Stor, vet inte vad de gör med människor från Vänersborg. Dollar stor, vet inte vad de gör med människor från Vänersborg.